Hej allihopa, välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt av Football Manager och vi sätter igång den 24 matchen. Vi har spelat matcher tidigare, eller de har spelat och Kalmar spelar lika mot Göteborg vilket innebär att just nu så är det 3 poängsledning för Motala med 2 matcher mindre spelare. Jätteviktigt, kan vi få 2 vinster, 9 poäng upp vilket innebär 3 förluster. Så det innebär att vi kan bli klara om ett par omgångar. Om ett par omgångar kan vi bli klara mästare. Göteborg mot Malmö just nu spelar 0-0 mot Halmstad. Fortfarande lite stund kvar på den matchen. Annars så är det inget. Hammarby leder men de ligger så pass långt efter så att de är inget hot längre. Så vi ska dra igång matchen mot Trelleborg och de... Vi ska försöka göra så vi kan. Vi måste göra betydligt bättre än förra matchen. Vi spelade riktigt dålig fotboll förra matchen. Vi måste göra betydligt bättre. Det går inte att ha, det går inte att spela som vi gjorde sist. Det funkar inte. Vi måste vara betydligt bättre framåt. Så att vi ska se vad vi hittar på den här matchen. Men vi är formstarka i allsvenskan. Så jag hoppas verkligen vi kan fortsätta. Det är en sån här match som vi ska vinna. Vi måste vinna de här matcherna mot lite sämre lag. Här får jag ta ytterbackarna för här kommer de vilja spela samma som jag. Ytterbackar. Så här måste jag ta ut deras ytterbackar. Så min höger ytterback kommer få möta deras vänster ytterback. Så den måste vi... ta ut. Och min vänsterback kommer ju självklart att möta deras höger ytterback. Så. Annars så tror jag inte att det är något speciellt faktiskt. Golden här, han är ju riktigt vass där. Så han ska vi såklart punktmarkera. Hemmamatch för Motala och vi måste verkligen se till att göra betydligt bättre matcher senast i Europa League. Det var katastrofmatch. Vi släppte in alldeles för mycket skott på mål och det straffade sig. De kom runt och slog in bollen i mitten där de lätt kunde slå in bollen och de gjorde 4 enkla mål. Något turmål där när toucha spelare studsade in så att ja. Men det är så det ibland rullar det inte med, ibland rullar det med och ibland mot. Förra matchen var definitivt mot. Så jag hoppas den här matchen kan bli en helt ny match och vi kan få in 3 poäng. Det hade varit skönt. Press. Årskott och press. Inkast mot Tala. Jarnvik till Skogmoen. Tillbaka till Jarnvik. Bortestolpen Dias. Det är 1-0. Dias stickar in bollen. Stolpe in 1-0. Det såg misstänkt offside ut för tyckte jag att jag var nästan övertygad om att det skulle blåsas av för offside men det gjorde det inte så missade den sista backen där. Så det är 1-0 efter 2 minuter. Väldigt bra. Det är en 3:e matchminuten gör Motala 1-0 och det ser där är väldigt nära offside. Men helt klart rätt beslut och ja, skönt. Kan vi få en repris här igen då? Rocco. Ja,
Ja, nej, men framförallt deras anfall, ena anfallare som vi verkligen måste se till att ta bort. Gull, Dennis Gull. Han är riktigt jäkla bra. Han leder skytteligan. Jag tror det är han som leder skytteligan i Allsvenskan. Så vi måste verkligen få bort honom i matchen. Kan vi få bort honom i matchen så tjänar vi mycket på det. Bra gjort där. Diaz, Perez. Vilches. Perez. Det är väldigt viktigt nu att Nikolic kan göra en väldigt bra match nu när Kim är borta. För att det är hans, tar över hans roll helt enkelt. Nikolic med hörnan. Munoz! Ribban! Janvik. Munoz till Vilches. Som är tillbaka startelva nu när Kim är borta och Nikolic byter kant eller byter plats. Rojo är nära. Bra där. Vilches. Helt omringade spelare. Diaz går upp, Rocco mäser bollen, får in den, och Nikolic, målvakten igen, det är hörna, och ja, jag hoppas på en bra hörna nu då. Nu blir det ut och skruv då. Nu Kim är borta. Vi har bollen igen. Jarnvik. Ah. Den borde vi ta. Atara till Vilches. Vilches är duktig också. Karvlad. Jarnvik. Domoen. Rocco. Munoz. Munoz. Atara. Och Janvik, jättefin öppning där. In i mitten, Diaz! Och det är 2-0 för Motala. Motala gör 2-0. Julian Diaz. Det här är otroligt viktigt att vi kan göra de här målen. För vi behöver verkligen vinna matchen. Det är så viktigt nu. Jag har ju toksatsat den här säsongen genom att få in Munoz, flytta ner Quartara, vi har fått in Nikolic nu för dyra pengar, Perez eller Diaz startar ju från, är ju med från början också, McNamee är med från början, så vi har ju verkligen satsat den här säsongen. Så jag hoppas att det kan ge utdelning nu, vi har satsat mycket pengar i klubben. Dyra förvärv som Diaz för 230-240 miljoner. Andra spelare för 60-70 miljoner, så att det är viktigt att få utnyttning av de här. Få valuta för pengarna. Ett långt ifrån det heller. De andra matcherna borde vara slut helt enkelt.
Det borde inte vara någon mer. De borde vara slut nu för länge sedan. Så jag tror att Malmö kryssade faktiskt. Diaz igen! Tre mål! Diaz tredje strut för dagen och Motala leder med 3-0 inför andra halvlek. Och det här känns ju riktigt bra. Han har gjort tre nickmål tror jag den här matchen. Ja, det var skönt. Mycket, mycket, mycket bra. Betydligt skillnad mot förra matchen. Nu är det visserligen Marseille betydligt bättre än vad Trelleborg är. Så att, det är ju mycket där också. Men vi spelar bättre fotboll i alla fall. Ett av dem är bara. Vad fan det var för någonting? Ursäkta, det var någonting som brakade till. Jag vet inte vad det var för någonting. Tvungen att kolla vad det var för någonting. Men Malmö-matchen måste vara slut helt enkelt. För de kan bara ha varit en typ 10-15 minuter kvar på den matchen när vi började. Nu har vi kört 51 minuter så att Malmö kryssade definitivt. Vilket innebär att de går inte fatt Göteborg. Vilket innebär att vi är 3 poäng, 6 poäng efter den här matchen före alla konkurrenter. Vilket är otroligt viktigt inför slutstriden. För jag ska ju möta de här topplagen. Munoz. Karblad. Nikolic. Rocco. Diaz igen! Jarnvik. Nikolic. Diaz kan göra sitt fjärde mål i matchen. Ja! Det var inte långt ifrån. Nilsjes. Ah, dålig passning där. Ingen all stabilt så här långt. Snyggt där med oss.
Det är inte helt ofarligt. Inte ens en passa honom för. Jag har ingen aning varför Jan-Vik passade honom för. Det där var ju... Nej, Jan-Viks dåliga inkast, verkligen. Jan-Vik får lämna matchen. Ska byta ut Rojo. Karblad får lämna. Perez får lämna. Det är de bytena jag gör faktiskt. Nu gör det att jag håller de sista 10 minuterna på tillägg nu, grabbar. Nej, det är inte sant alltså. Nu får ni ta och fan och ge, grabbar. Jag kan inte tappa 3-0, alltså 3-0 till 3-3, det är inte okej. Bejma utanför, han skadad. Det är ju grattis. Kom igen nu, skärpning. Nu får ni skärpa er, grabbar. Skogmoen ut. In med Joakim. Jag vet inte om man kan göra någonting mer. Nej. Få tiden att gå lite till. Matchen ska vara slut nu. Kom igen då, man. Tack. Äntligen. Vi vann 3-0, 3-2 och ja, jag är inte nöjd över den tappningen med två mål där, men jag är nöjd för att vi vinner. Tack och lov. Måste höja vår prestation. Vi är klara för Europa Conference League i alla fall. Tänker jag inte sälja mina två stjärnor, glömde. Men jag ska se om det är något, jag tror inte det är något mer.
Det har varit 0-0 där. Vi ser här nu då med en match mindre spelad. Vi leder med 6 poäng. Vi kommer kunna leda med 9 poäng om vi vinner nästa. Och då är det 5 matcher kvar. Vilket innebär att vi har råd att förlora 2 matcher. Och vinna allsvenskan. För de är för många mål bakom. Och de inte gör jätteslut på målen. Men ja. Det blir tufft. 2 dagars vila bara. Nu körde jag fram en dag för långt tyvärr. Så nu förlorar jag en dags vila. Men de är fortfarande hyfsad okej, stabila, så att det är skönt. Men vi vilar 2 dagar. Så får vi se. Men det var allt för den här gången. Tumme upp klippet, så ses vi snart igen. Ha det gött. Hej.